Ja. Är det något att skriva hem om? Nej. Det var det inte. Sitter på upphängen. Grattis. Det var lite ensamt där i grytan. Vad skönt. Det var fin. Ja, det var ju kanonfint. Nästan en klubb, säg. Ja, det var fint. Fick du med? Vad rådde när Stefan och jag var ute på kvällen där. När jag fick min stora gård. Då var vi, åkte vi upp mot pinnen. Då drev vi. Kämpa ganska bra när man får dem på kast så här liksom. Nej, det är inget 5 kilo säger jag inte. Vad har du för drag på? Jag har en atom. Hända det här också att man är ute en gång och inte får något. Men om vi skulle få något, har vi med oss någon... Det tänkte inte jag på, jag tänkte bara på om båten var tät. Jag tyckte jag såg en krok. Inte för flygresan igår utan det...
Jeff, du skulle berätta igår om din Florida-resa. Jag hörde inte det riktigt. Du kan gärna dra det en gång till. Jag fick dra upp lina för handen. Vad kul! Ja, jag får gå in och hämta sån här traditionell vinda. Det är det som gäller. Som jag har? Ja. Ja, precis. Jag får knyta ihop något sånt. Hur är det med fiskelyckan? Jaha, du hade redan. Här har vi sociala sopis. Solidariska sopis. Ja, även sociala. Ja. Det är så grönt och klart nu så att man ser. Ja, sätt dig och kasta lite nu. Det kan vara. Ja, jag tänkte. Vi driver ju ingenting heller. Det ligger stilla här som vi har slängt ankan upp och lägger hon. Jag ser här hur hon är här. Det var sjögräset och nafsade lite. Nej, det var en annan. Helvetes trassel att vänta här nu, va? Fan, nu fick jag inte med mig mina vantar. Och det är en tung sten i botten på den och det är väl den man känner. Man är ju 60 meter kan väl någon lubb sitta på. Ja, där har tungan kommit in. Det var ju bra, inte undra på att det gick tungt. Det här äter de ju inte. Ska vi äta dem här? Det här är ju skitfin fisk. Krok av den där så... Han har ju fått in en jävligt lång. Lubbdiket kallar vi det här stället för. Jaha. Igår kändes det mer. Nej, men sill är ju perfekta bet. Ja. Han tog den. Det där var mycket ben om man tar den där. Jaha, så kommer det genast en massa annat. Vilken reaktion. Det där var filén.